paja under kursens gång. Det var ju så här att när Måns kom till mig så ville han lära sig allt med wrestling. Och första terminen, då var jag tvungen att lära han rena grunden av brottningen. De stora greppen, hur man fintar, hur man undviker att bli skadad. Där missade han speciellt mycket. Men vi ska gå över och kolla hur det började hela. Där, när Måns och jag träffades i ringen. God afton allihopa och välkomna till TV1000s brottningsskola. Ja, för att man ska få det mesta ut av det här med wrestling så är det väldigt viktigt att man kan... Nu ska vi börja rätt. Det heter alltså inte wrestling. Ja, men det... Det heter wrestling. Nej, men vänta lite. Det står här... Wrestling. Ja, wrestling alltså. Ja, det alltså kan man säga då fritt översatt till svenska då slapping eller avslappning, resting kan man säga ungefär. Som ni märker så har vi med oss en expert på området, Hova Hoa. Det är han som ska lära ut alla de här greppen och specialiteterna så vi kan hänga med ordentligt i det här med wrestling. För att få det mesta ut av det hela. Det är ju en oerhört blodig och farlig sport det här. Ryggarna knäcks, folk åker på stryk så att det liknar ingenting. Det är klart att det ser ut som de blir slaktade, ryggradar, säckar och det är käkben som flyger, knäskålar som hänger i taket. Men det är inte så, va? Därför samma kille som har råkat ut för alla de här grejerna, två dagar senare, då är han på ett annat hak och är helt frisk. Va? Så att det hänger ju på det som vi pratade om förut, sport och combat. Det är alltså, publiken ska tro att de blir slaktade, de här grejerna. De ska tro att de blir misshandlade. Men de blir inte det. Två bra wrestlers, de ska kunna misshandla varandra, eller det ska se ut som de misshandlar varandra och de har inte skadat sig ett jävla dugg. Absolut. Ja, så då kör vi igång allt som är TV1000s brottarskola och jag säger till Hoa Hoa, ringen är din! Nej. Kom tillbaka här. Det är så här va, att även om det här är mer eller mindre ofarligt så måste man ju vara två i ringen. Och ska jag kunna visa den här brottarskolan så måste jag någon att visa greppen på och... Jag har valt dig. Så svida om nu så kör vi igång den här fighten. Ja. Jaha. Ja, det är ju bara på låtsas det här så att... Ja. Perfekt. Det ser livsfarligt. Okej. Första lektionen i brottarskolan. Och det är... Body slam. Kom igen. Var inte sån jävla kärring, kom! Det här är ju bara på låtsas, kom igen nu! Jag vet, det känns klart overkligt när Här får vi faktiskt tillgripa ett annat grepp. The bear hug, för att Måns är lite ovillig här och jag tror jag får reglera hans kamplust med några par reben där. Vi går in i bodyslammen här. Nej! Ordentligt, va? Det var ett långt och fint grepp, men med lite fräsch avslut. Ja, det var allt för brottningsskolan för den här veckan. Nej, vi ska vara lite pedagogiska va, så att vi får... Hur du tar motståndare, har jag en kontroll? Där har vi kontrollerat motståndaren. Han är lite mindre villig att fightas. Ska vi ta det här en gång till? Nej. Ja. Vi har ju en del tittare som är unga. De kanske blir så snabblärda. Nej, kom igen här nu. Jag ska ta det försiktigt. De har begripit nu. Nej. Jag går lite långsammare tillväga. Nu har ni sett lektion 1. The Body Slam. Och det var ju ingen fara alls, eller hur Måns? Nej. Ja, idag tänkte jag gå igenom ett par riktigt saftiga grepp. Lite farligare va, lite mer spännande. Vänta Lunde nu, kan vi inte börja med att gå igenom reglerna? Det måste finnas regler för vad man får göra, framförallt vad man inte får göra tycker jag skulle vara väldigt intressant. Ja, jo, men alltså jag kan ju lugna dig med det va, att det finns en domare i ringen.
Han är stenhård. Allt han ser som är ruffigt, det, då blir man bestraffad. Man kan till och med bli diskad, va? Okay. Och han är stenhård alltså. Och det är så här att slag med knytnävar är helt förbjudet. Ja. Man får inte hoppa på motståndaren bakifrån när han går mot ringrepen. Och framförallt, det kan jag lugna mig med, alltså, inga slag eller sparkar mot skrevet. Det är då man stenhård på, om man säger. Bra. Skönt, ja, då känner jag mig lite lättare. Vad ska vi köra för greppen då? Ja, vi ska visa något som är enkelt men väldigt, väldigt, väldigt grundläggande. Och du kommer visa att det är viktigt. Okay. Här, va? Jag ska bara säga till domar, du har telefon där. Ja! Aj! Du sa ju att man inte fick göra sådär. För fan, vad håller du på med? Jo, alltså det grundläggande med den här grejen, det var just det att lurar man bort domaren så inte han ser någonting, va, då kan man göra vad som helst. Sånt, jag vet. Nej, det sa du inte. Ja, jag glömde. Men vi kör igång med en ny pryl här, va? För nu gäller det att ladda här. Nu har jag det! Det här... Ingen påhoppning mot repen, det sa jag. Ja, men du sa ju att domaren var och ringde telefon. Han har inte sett någonting. Nej. Han är tillbaks för länge sedan, va? Är han tillbaka? Ja. Och då har jag alltså med domarens rätt, han har gett mig rätt att straffa dig för den här grejen. Med det här. Ja, det var allt för idag. Det var väl inte så farligt idag. Nej, det var värre förra veckan, måste jag säga. Jag förstår nästan det. Det är en pryl till där, va, som jag har lov att repetera, va. Och det är det enda som jag avslutar programmet med. Och det är en repetition av förra veckans body slam. Nej! Det var allt för idag. Ja, hoa, vad är det för grej vi ska gå igenom idag? Ja, det är så här att det är klart man har ju motståndaren att tänka på. Och dessutom, men dessutom finns det ju grejer med en... med sina egna grepp som man kan använda. Och det är de här ringrepen, va? Jaha. Du kan ju få en rekyleffekt av de här. Så att du kan accelerera din egen hastighet och slå ner motståndaren. Du kan även kasta motståndaren in i repen så han studsar. Och så kan du fälla honom. Oj då. Står det. Och jag ska visa nu, va, den enklaste formen. Där jag tar lite fart, va. Utnyttja repen en gång och gå mot dig. Ja. Är du med på det? Okej, då ska vi titta på en sån grej då. Det där var alltså den enklaste formen. Ja. Jag fattar inte att du skulle komma tillbaka så där liksom. Jo, men det var ju det som var effekten av det här. Okay. Men nu får du chansen då, va. Och kasta dig in ordentligt, ta farten och dyk mot mig. Då har ju du fart, va. Okej, bra. Så jag bara studsar emot där och precis, så står du här precis. Då. Ja, jag lovar. Okej. Kom igen nu. Sådär, va. Aj! Vad fan, du får ju inte flytta på det jävla pucko! Jag kanske inte sa det, va? Men man får ju faktiskt flytta på sig. Greppen kan ju också bli din fiende om du missbrukar det. Jo, tack, jag märkte det. Men nu ska du få chansen att göra det här svåraste. Ja. Du ska göra en fyrdubbel, det är som biljard, va? Fyra stöts här, va? Ja, okej. Okay. Och då har du fyra gånger högre hastighet. Då står du direkt på mig, då har inte jag en chans. Okay. Och jag lovar att stå kvar. Jag ställer mig här, va? Ställ den här repen här då så jag inte flyger. Okej, jag lovar. Så då pang så. Ja, men nu går det med, nu kommer du på en enorm fart där. Okej. Okay. Det är bra, kom igen. Kom igen. Vad är det vi ska ta idag, Hoa? Ja, det blir ju arm och leglock. Det är de här låsningarna då, va? Så det blir inga brutala grejer då, alltså? Ja, det kan ju vara rätt brutalt, va? Det ser, där har ju grejer som inte ser så farligt ut. Men det gäller att tajma dem ordentligt och inte ta i för mycket, va? För då kan de vara rätt smärtsamma. Ah, ja. Okej, okay, ja, då kör vi igång på en gång. Och du vet här, va, direkt. Jag vill bara visa, nu tar jag försiktigt här. Och lite bryt. Ja, aj. Där, va? Och sen så går jag runt. Nej. Aj, där. Aj. Jag förstår nu. Jag lövar nu. Det där har jag gjort det här, va? Förstår du? Men nu gör inte jag det, va? Så kom upp här, va? Jag begriper. Kom här. Nu ska jag få chansen. Det är taskigt att jag håller på att tortera dig hela tiden. Har du... Det är okej, va? Det är lugnt. Ta nu här, så. Ja, okej. Bryt, oh, jag har just det där, va? Mm, där, har och så, nu låser du upp ordentligt. Okay. Det är en grej där, va? Du får se upp det här, va? Och det... Det finns alltså motgrepp, va? Okay.
Så de får man vara beredd på då alltså. Och här då, jag kan ju trycka där va, örat, jag bryter armen va. Men för att visa effektiviteten på den här grejen va. Aj, ja. Förstår du? Så tar jag bara så där. Känner du? Och det är bara fingret. Ja. Jag ska styra ner dig här en grej va. Ja, ta det lugnt, ta det lugnt. Upp med den här. Så ja. Okej. Aj. Så, inga tricks. Och så går jag ner här. Ja, ja. Och sen så in med benet här. Ja, okej. Okay. In med benet så. Där. Ja, så ja. Runt där. Låsning. Och så in där va. Och så låser jag det här. Oj, oj, oj. Nu är du körd va. Okej, jag ger mig för den här gången måste jag säga. Det var allt för den här veckan. Vi är tillbaka nästa vecka. Du kan... Kan du lätta på vänsterbenet där? Jag tänkte just be dig om du börjar med vänster. Nej, vad i helvete. Ja, men om du måste dra ut armen. Nej. Vänster armen, ja, får du lätta där. Aj, nej, men det går inte upp så. Jävligt fint. Nu får du ta över här alltså. Ja, idag så skulle vi ju gå igenom de väldigt, vad ska man säga, fina och mjuka lätta grejerna va? Ja, är du masochist så stämmer det, för att det här är de lite, ja, lite väl snällt sagt, de brutala va, de här man kan knäppa en lirare med ett grepp och köra ut när han är helt väck va, de greppen alltså. Ja, då får du nog köra här själv idag tror jag. Nej, men lita på mig. Du kanske har pajat lite förut, men det är inte mycket. Och nu, pajar du nu så behöver du inte oroa dig, det blir ingen mer va? Det tror jag, så att det är okej. Kom här. Vad är du ska göra? Ska jag hoppa där? Vad är det bakom här? Och så tar vi försiktigt långsamt. Så är det. Det där var väl inte så farligt. Vad var det för något? Det där var en pile driver. Nu ska vi in här så. Tandläkarstolen här. Så. Nu behöver jag bara trycka till lite där så har du punkat på 30 sekunder här va. Vi går vidare. Vidare. Kom igen nu. Det här är avslutande riktiga proffsgrejen här va. Ja. Det här är en insomning. Ja, precis. Och så på där ja. Och sen insomning. Ja. Så ja. Det här är vad vi kallar för ett proffsgrepp alltså. Om man är proffs, då skadar man sig aldrig en sån här grej alltså. Om man är proffs alltså. Okej. Okay. Vad ska vi göra idag? Ja, jag efter förra veckans misshandel där så tänkte jag att du skulle få lära något som är väldigt viktigt. Koncentration. Mm-hmm. Kunna gå in i dig själv. Mm-hmm. Kunna styra och besegra smärta och kunna vara där på det maximala i koncentration. Ge allt, bli någon slags wrestlingens Muhammad Ali som kontrollerar allt här. Okay. Och du börjar nu med ren lätt uppvärmning va. Gå in i din hörna och värma upp dig lite så ska jag förbereda publiken här va. Det blir så här att jag kommer alltså få Måns att först värma upp och sen rent mentalt gå in i sig själv för att vi ska få honom att, trots att han bara gjort en 4-5 kurser här, göra det här tigersprånget. Där han går upp här, överst här, dyker 2-3 meter rakt upp i luften och ner över mig. Och kan han bara koncentrera sig ordentligt, och det, han är på gång nu, jag tror han kan göra det. Vi ska... Vad fan håller du på med? Jag skulle ju värma, sa du. Okej, borsten är trevligt, men du är tillräckligt söddig ändå. Spola bort med den där skiten nu, bort! Kom hit nu, bort med den där jävla junken. Kom här nu. Du ska göra det här hoppet. Och jag vet att du klarar det va? Men du måste koncentrera dig först. Koncentrera dig noga va? Vi måste köra yoga. Jaha. Yoga. Gå in i dig själv va? Vi måste tänka. Vi kör det här kinesiska. Yin och yang. Tänk på det. Yin och yang. Är det lite konstigt? Jag ska tänka på gin och tonic när jag får dricka bärs. Men det lite... Yin och yang var det! Okej. Okej? Är det? Ja. Känner du fullt? Ja, jag har inga problem. Lägg okay, av. Okej. Okay. Ska jag upp här och hoppa på det här? Upp här! Du är koncentrerad. Du kan det här. Du besegrar dig själv. Jag vet det. Nu får du chansen att dyka över mig här. Yin och yang. Kom igen här! Så ja. Kom nu. Men du måste stå lite närmare om jag ska hoppa på den. Kom här. Så. Okej. Okay.
Ja, kom, kom, kom igen! Kom igen! Ja! Ja! Ja, det där var nog mitt... Jag har aldrig sett ett värre fall av överkoncentration. Hoa Hoa har lovat här idag att vi ska inte wrestla. Jag kommer slippa det för att jag har gjort mig illa i fingret här. Jag har fått en skada så att jag är... Ja, jag är inte bruklig om man säger så. Nej, jag har sett läkarintyget och Måns har alltså fått en inre blödning i ett nagelband i vänsterhanden. Så att vi ska prata om, det leder oss in på just det här med risker, skador inom wrestlingen och hur man kan skydda sig mot det. Och då har jag något som är väldigt viktigt, en sån här första förbandslåda. Och jag ska direkt nu visa hur man tar hand om och skyddar sig mot två allvarliga skador. Uh-huh. Och det ska du få se nu, de skadorna. Va? Och det ja, där såg du Mån. Två allvarliga skador. Kotan i min armbåge. Mjukdelar på mitt knä. Det finns fler skador. Det kan komma hela tiden. Vet du. Foten! Har ingen band? Har något för foten här? Du står själv, du står själv. Jag måste få någon man i syre för. Jag vet, det känns här. Oh, det gör så jävla. Du får fixa dem. Huvudskada, klar huvudskada. Här gäller det att vara snabb. Här gäller det att vara snabb. Ta vad som finns. Ta vad som finns och täcker då, va? För att vi måste skydda pallet. Och här hittar jag ett bandage. Jag greppar något snabbt. Jag trycker mot hjärnan så här så att ingenting rinner ut. Jag har allt klart. Ni har sett hur jag fixar armbågar, knän och huvudet. Och det här var alltså ett väldigt, väldigt viktigt program för att undvika och framförallt ta hand om skador. Och både jag och jag har märkt framförallt Måns hade mycket nytta av det här programmet. Jag börjar bli riktigt trött på att jag jämt åker på stryk av Hoa Hoa. Så du har ju talat om det här med anabola steroider och sådana där saker. Så nu tänkte jag att jag skulle prova lite sådana här grejer idag för att se om jag inte kan bygga på mig lite grann. Så vi... jag vet inte riktigt vad det är det här, men jag köpte det här i London i Soho i en liten affär. Så nu är vi bara sula i så här av de olika... Ja, och se vad som händer då med... Nu har olika preparat som man bygger på här. Och jag tycker bara att jag har matt. De är inte goda de här grejerna. Vad håller du på med? Bra, tjena, tjena. Vad är käkar du? Ingenting. Nej, helvete har du. Vad ser jag på? Hormoner. Men fan, det är ju sånt där som alla idrottsmän håller på med. Du, det här är förbjudet. Det är livsfarligt. Och det är inte ens mänskliga hormoner allt det. Vet du vad det är att i det? Ja. Det här är gorillahormoner. Manliga könshormoner. Ja. Och östrogena, kvinnliga könshormoner. Är det här något att brottas med? Ja. Ja, men vad fan, det var ju inte så... Det var inte sånt här jag ville få. Vad är det? Rätt schysst i alla fall tycker jag. Ja, men lägg av nu. Nej, lägg av. Nej. Tyvärr, han stack. Men här såg ni ett skräckexempel på missbruket inom idrotten. Och dessutom, tänk vilka kostnader han råkar ut för. Nu får han köpa 10 rakhyvlar om dagen och 2 BH i veckan. Men jag lägger in Måns här på en stenhård avvändning. Torkar ur han från allt det här. Och han är tillbaka om en vecka. Helt straight. Ja, där såg ni avslutningen på första terminen och Måns, tack och lov hade vi sommarlovet framför oss för att det blev ju lite av en personlighetsklyvning där med både BO och brottardojor. Men det lyckas vi torka ur han ifrån och sen när hösten börjar då kom vi till något som var mycket viktigt. Nu kunde han grunden i brottningen. Nu var han tvungen att hitta en personlighet och han letade och letade. Och till slut så hittar han något bra. Och han till och med ger mig lite på käften. Över till höstterminen. Måns, vad har vi? Alltså, jag har ju tänkt mycket på det här som du sa då. Att det var bra med klassiska typer. Va? Bra, alltså, bra. Gladiatorer, ja. Vikingar och sådär va. Så då kommer jag att tänka på det här som jag tror kan bli jävligt bra. Munk. Munk?
Ja, vadå, är det någon som redan har använt det, eller? Nej, men munk, det ska ju vara en tuff, hård gubbe. Det är med munk. Ja, men vem, det är ju det, alltså. Det perfekta med munkar är att de är stryktåliga, de klarar smärta. Ja, men alltså, munkar gillar ju till och med smärta, du vet, de späkar sig och sådana där, va? Så jag tror att det här kan bli perfekt för wrestling med en munk som wrestlar. Och Måns, vad ska du då heta i ringen? Jag tänkte lite grann på det där, men jag tror att The Ultimate Monk blir bra. Och då blir du en hårding, alltså? Oj, jajamensan. Jag tror att Måns kanske kan ha hittat någon riktig grej här, för han har pluggat hela sommaren på det här. Och jag ska testa honom. Det blir en tuff fight, men Måns är The Ultimate Monk. Och nu kör fighten igång. Vieni vidi vici. Vad fan håller du på med nu? Jag håller på att späka mig. Anna, det här funkar inte, va? För att det måste vara ett kurv. Du har en bra profil, va? Men jag vill spöa dig, du ska vilja spöa mig. Nu är det jag som vill spöa dig och du vill spöa dig. Ja. Det ska vara en konfliktsituation. Vi ska vara antagonister. Nej, jag har inte vad menar du det. Alltså, jag menar, fan, det var ju, vi var ju igång här. Det var ju världens slagsmål. Jo, men vi måste ju vara fiender. Vi ska kämpa mot varandra. Motsatsförhållande. Okay. Du, nu har jag. Okej, om vi gör så här att jag försöker späka mig själv. Och sen så försöker du hindra mig från att späka mig själv. Då blir det ju en konflikt. Ja, det kan funka. Det kan funka. Okej. Är du beredd? Jag är det. Kom in. Det är någonting som saknas, Hoa. Jag vet, det är ju fight här, va? Det är ju fight. Ja, det är någonting som saknas, för fan är det? Det stämmer inte, Måns, va? För att de båda fightar sig för samma grej, det går inte, va? Utan vi får göra så här, va? Man letar profiler, man letar personligheter. Och jag skickar dig en plugg igen. Om en vecka kommer du tillbaks. Och då ska Måns komma med någon hård pryl. Det ska vara Fantomen, Tarsan, någonting. Om en vecka får vi se vad Måns har uppfunnit. Vi syns då! Ja, alltså du sa ju tidigare då att man fick använda tillhyggen, alltså vad heter det, prylar och attiraljer och rekvisita, ja, va? Perfekt, men alltså du får inte slå eller skjuta eller hugga eller någonting nu. Nej, alltså det här är mycket smartare än så. Alltså jag har kommit upp med en karaktär som jag har kallat för The Rollerblade Gladiator. Det låter farligt. Ja. Det testar vi direkt, kom igen. Därför att om inte jag skulle ge mig nu, så är Måns, han är död inom 30 sekunder. Förstår du, Måns? Det är varg här, alltså. Det är så här, va, att du ska vara farlig, och du är farlig. Men du är bara farlig för dig själv. Du ska ju vara farlig för mig. Håller du på så här ett tag till, då tar du ju död på dig själv.
Förstår du inte? Förut var det munk, du höll på att slå ihjäl dig själv. Nu är det rollerblader, gladiator. Och det är en tuff grej, men du ska ju skada mig. Du kvaddar ju dig själv hela tiden. Ja. Men du har bra fantasi, man. Tja. Du skulle ju vara uppriggad, ny personlighet. Var är den någonstans? Jag är ombytt. Ja. Fjärrkontroll. Fjärrkontroll? Visst. Vad är din personlighet idag? Jag heter alltså The Remote Man. Livsfarlig. Törs du möta mig överhuvudtaget? Du påstår att du skulle vara livsfarlig och tuff och så kommer du med den här jävla lådan. Om jag går upp här mot repen, dyker ner, ska du stoppa mig med den här prylen då? Du får väl se. Jag är trött på dina jävla leksaker, Måns. Nu ska jag mangla dig. Kom igen. Remote Man. Jävla jävla. Kom igen. Okej, okay, Remote Man. Okej okay, då, fet knopp. Kom igen nu ska jag få se. Släpp ner mig! Va? Du är inte så stödig, va? Släpp ner mig direkt, Simon! Det här är oschysst, jag gör. Vadå oschysst? Jag sa ju det att jag hade en bra karaktär här. Inga sådana här hjälpmedel. Tryck på play och kör igång fighten direkt nu. Okej. Okay. Nu jävlar ska jag krossa den Remote Man. Jo men för fan, du, hoa, du sa ju att jag skulle släppa, du sa ju att jag skulle trycka på play. Nu jävlar! Du, va? Nu trycker jag på rewind. Ja! Upp på fötterna, va? Vad håller du på med? Okej, då trycker vi på play här då. Jag ska inte göra något. Men du måste spola den där apparaten direkt nu då. Men varför? Det var fan det man får ju inte använda såna här prylar som kan påverka matchen. Det är ju min karaktär det här för fan. Det där går inte. Du kan stoppa publiken, du kan stoppa domarna, du kan stoppa vem som helst. Det slutar i alla fall bara med att använda den där på dig själv och springer ut ur arenan. Lägg av med det nu. Lägg av med det där nu. Ja, nu blev jag av med hans prat. Har ni tänkt på det? Det finns ingen som kan babbla så in i helvete som Hoa Hoa. Så käften går på honom hela tiden. Jag tror inte ens jag orkar ha honom här bredvid mig faktiskt. Ja, sådär. Jag slapp ju honom helt och hållet. Vi ses nästa vecka igen. Jag får väl hitta på någon annan karaktär nu i och med att Hoa Hoa inte tyckte att det här var okej. Undrar vad jag är på de andra kanalerna förresten. Måns var ju på mig lite med den där fjärrkontrollen förra gången. Jag fick ganska mycket spö. Nu har jag bultat sönder den där, va? Jag tröttnar på det. Men jag måste säga en sak om Måns. Han har en otrolig fantasi. Han är inte här ännu, men han skulle vara här snart. Jo, men jag är här. Jag står här precis bredvid här. Ser du inte? Nej. Vad är det här för jävla tryck? Jag är osynliga man idag, sa du. Osynliga. Vad gör du? Jag är osynliga man, sa du. Kom igen nu, jävla fegis. Är du fegis, eller va? Kom fram nu! Nu ska du få för alla de gånger jag åker stryk. Här har du... Du är patetisk, hoa hoa. Va? Ligger du där och kromar som en käring? Kom fram! Ja, nu ska vi få lite legglock här också. Aj, nej! Ja. Du är inte så jävla sexy, va? Okej, du ska få en till chans, Lennart. Upp med dig nu. Upp med dig nu så får vi se om du klarar här. Kom fram. Du kan inte se mig, va? Dropkick, vet du vad det är? Här kommer den. Kom igen nu. Oj. Jag tror jag tar den röda hörnan. Nej! Här kan du torka av den. Okej, det var allt för den här veckan. Vi är tillbaka nästa vecka. Jag tycker det var lite synd att Lennart var så här lätt och få en kör. Jag hade räknat med lite bättre motstånd, men ja, man kan inte få allt vad man vill. Vi har ju kört igenom mycket grepp och vi har kört leta personlighet och grejer. Men vi tänkte, Måns och jag, att vi ska ha lite mer, ja inte kanske kulturellt, men vi har varit och sonderat lite i videobutikerna och plockat fram lite videofilmer som kan vara väldigt intressanta när det gäller brottningen och wrestlingen.
Och Måns, du har väl... Ja, vi har här den första filmen som vi ska bedöma och prata om. Det är en film som heter Ultimate Warrior. Mm. Den här filmen tycker jag själv är väldigt intressant, för att redan i inledningsskedet så får vi reda på att han har en oerhört... Ja, det är nästan en Romeo och Julia-tema kan man säga. För att han har en olycklig förälskelse.